Vad är sannolikheten för poängsumman 3? Så jag skriver här sannolikheten för summan 3. är ju då antalet gynnsamma utfall dividerat med möjliga utfall. Och det finns här då om man räknar de här talen så finns det 36 stycken så antalet möjliga utfall är 36 stycken. Och sen gäller det då att hitta alla de som har en poängsumma som är 3. Och det var ju den här. Oj, nu blev det väldigt... Eh, sådär. Den här trean här och sen den där trean där. Det fanns två stycken alternativ här då. Så 2 genom 36 och det kan man skriva som 1 genom 18. Så sannolikheten för poäng som man 3 är en arton-del.